Oh my God. Programmet presenteras av Betsafe.com. Mastak här från MMA Nytt. Sitter här med Mats Nilsson. Hur är läget? Som du sa det ungefär. Vad säger man? Säger man beklagar sorgen eller? Ja, jag är såklart väldigt besviken, så det är väl passande. Känns som jag har dött lite grann. Så. Kan du berätta vad du tyckte om matchen och hur du tyckte att det gick? Alltså jag tyckte jag hade... När jag gjorde det jag skulle tyckte jag hade viss framgång. Problemet var att jag väntade lite och då fick han utrymme för det som är han bra. En matchspelare han fick styra och då är Thor bland de bästa i världen. Du var den aggressivare. Var det din gameplan att köra på? Ja, så som jag sa liksom, får Thor utrymme så är han duktig. Och nu gav jag dem ändå lite för lite utrymme. Ett lillfinger och så slök han i hela armen. Som coach, vad tyckte du om Mats Nilssons insats? Ja, men... Når Mads arbejdede, så gjorde han det godt. Men som man siger, så han ventede lidt for lang tid. Og når han så begyndte at blive ramt, så mistede han energi, og så gav det sig selv. Men jeg synes, han kæmpede for det hele vejen, og det skal han have stor ros for. Han sagde jo det før samme sak som jeg. Og han afslutter med, at jeg forsøgte hele vejen, og det skal jeg endda have en luk for. Hvad havde du for gameplan? Alltså jag springer på honom och tro på mina slag liksom. Hade tittat på ett par kombinationer som skulle funka och ta ner honom på de kombinationerna. Nu blev det inte riktigt så och då gick det inte vägen heller. För vet du, det kändes som att ni var väldigt lika. Så fort ena försökte någonting så kontrar den andra direkt. Ja, och det tror jag var liksom allmän kännedom att vi är ganska lika i stilen. Två grovarbetare som gillar att styra match helt enkelt. Vad är planerna nu? Jag sa till en journalist här precis, det är fläskpannkaka hos morsan på måndag. Och sen får vi börja träna igen på måndag i nästa vecka eller något. Vad tror du om en rematch? Om en rematch? Ja, det kan vi säkert ha någon gång. Men nu har vi gjort detta testet, nu kan vi möta lite andra snubbar också. Framtidsplaner? Alltså jag är inte färdig med detta ju, det är ju... För alltså, ni var ju Sveriges topprankade... Ja, och vad hände nu? Jag är tvåa, det var ju innan också. Det var Thor som hade pressen på sig, Thor som var tvungen att vinna och jag hade egentligen bara att tjäna på detta. Jag är glad att jag tog chansen, jag kände att för att låta detta sjunka in så kommer jag känna att jag har utvecklats en roll. Några du vill tacka? Några sista ord? Ja, så är det tal till publiken. Var är där? Alltså som vanligt så är det den. Där. Ja, schysst. Det ser illa ut men så hårt slagen blev jag inte, mamma. Alla som tittar och tjugo och kimmar som tyckte detta var en fet match och sponsorerna, familjen, festmön, ja, alla som älskar mig och alla jag älskar. Och coacherna, Hörland såklart, självklart. MMA Nytt... Vad säger man? Tackar för intervjun och beklagar. Tack själv, Mats. Tack. Tack. Tack själv. Tack. Oh my God. Programmet presenteras av Betsafe.com.